jag vill sjunga er en tragisk liten visa. Melodin är inte klok, men strunt i det. Den är närmast gjord som bakgrund till den hemska sagan om alla killarna som gjorde henne fet. Hon var smärt och ljuvlig innan vi blev gifta. Kärlekskyssar till och sex var vår diet. Men så fort vi växlat ringar gick vår lycka sol i moln. Dock om killarna som gjorde henne fet. Först kom bagaren som hade bageri i huset. Det sprack ut en flört som knappast var diskret. Jag höll masken till jag visste ej att han var först i kön ibland killarna som gjorde henne fet. Han kom med limpor och bullar och spisbröd och frallor, ja, större delen av sin produktion. Han gick framåt och bakåt med bakplåt som tecken på sin glödande passion. Och hon åt och åt och åt och åt och åt och åt och åt. Det fanns knappast någon riktig måtta på. Och ju mer hon åt, dess mer han bulla upp ur bagarbon. Och ju mer han bulla upp, dess mer åt hon. Och han smekterna och klapparna och jordena sin kur. Tillbaka om brödet var han inte mer än kar. Och då såg hon upp från faten och gav så som tack för maten. Mellan tuggorna ett leende till svar. Jag blev magrare och argare och argare och magrare. Och hotade med att ställa till skandal. Men när föga sådant lönade jag bönade och stönade. Nu lämnar jag min grymma jämmerdal. Och jag sa stopp lilla du, inte mera nu. Och så ringde jag till doktor Plommonstam. Doktor Plommonstam kom hit och gick igenom bit för bit. Och sa det magen, tänk på magen. Detta fina preparat det ska ni ta ihop med mat 12 gånger om dagen. Måttlig dos. Och så tog han lite bröd och gick sin kos. Tiden gick och hoppet slockna, alltid takt med att hon tjockna. Men så småningom så tröttna hon på bagan. Det blir trist med enbart bröd som alla vet. Det var då den store skäreslaktan gjorde sin entré. Ibland killarna som gjorde henne fet. Han kom med korvar och stekar och syltor och rulltor. Ja, större delen av sin produktion. Av och an han såg slinka med skinka på skinka. Som tecken på sin glödande passion. Och hon åt och åt och åt och åt och åt och åt och åt. När hon inte hickade till och sa förlåt. Och ju mer hon åt, dess mer han bulla upp ur slaktarbon. Och ju mer han bulla upp, dess mer åt hon. Och han smekterna och klapparna och svassa kring naty. Bakom sin slaktmask var han inte mer än kar. Och då såg hon upp från faten och gav så som tack för maten. Mellan fläskbenen en liten blink till svar. Jag blev magrare och argare och argare och magrare. Och hotade med att ställa till skandal. Men när föga sådant lönade jag bönade och stönade. Nu lämnar jag min grymma jämmerdal. Och jag sa stopp lilla du, inte mera nu. Och så ringde jag till doktor Plommonstam. Doktor Plommonstam kom genast och sa hjärtligt tack för senast. Och så magen, akta magen. Här är nästa preparat, det ska ni ta ihop med mat 12 gånger om dagen. Större dos. Och så tog han en kotlett och gick sin kos. Tiden gick och hoppet slockna helt i takt med att hon tjockna. Efter köttet är det lämpligt med desserten. Så konditorn kom härnäst på vår tapet. Utan tvekan garanterar jag att han var allra värst utav killarna som gjorde henne fet. Han kom med tårtor, krokaner, maränger, konfekter. Ja, större delen av sin produktion. Han gick fram och tillbaka med kaka på kaka som tecken på sin glödande passion. Och hon åt och åt och åt och åt och åt och åt och åt. Men det enda jag fick svälja var min gråt. Och ju mer hon slök, dess mer han bulla upp ifrån sitt kök. Och ju mer han bulla upp, dess mer hon slök. Och han smekterna och klapparna och flörtarna. Till när det kom till tårtan var han inte mer än kar. Och då såg hon upp från faten och gav så som tack för maten. Mitt i vispgrädden en liten puss till svar. Jag blev magrare och argare och argare och magrare. Hotade mig att ställa till skandal. Men när föga sådant lönade jag bönade och stönade. Nu lämnar jag min grymma jämmerdal. Och jag sa stopp lilla du, inte mera nu. Och så ringde jag till doktor Plommonstam. Doktor Plommonstam kom genast och sa hjärtligt tack för senast. Och så magen, akta magen. Här är nästa preparat, det ska ni ta ihop med mat 12 gånger om dagen. Riklig dos.
Och så tog han en krokan och gick sin kurs. Tiden gick och hoppet slockna helt i takt med att hon tjockna. Men så småningom så hårdna konkurrensen. Allesammans börja komma på en gång. Och de övre bjöd varann så väl i mängd som kvalitet. Så till slut så såg hon ut som en ballong. Det var då den kom den verkligt stora skrällen. På ballongers vis försvann hon upp mot sky. Och där sprack hon. Och som skamsnatt